Vänta, har alla den Simons? Ja, alla borde få det. Han har bästa voicelinen. Tyst, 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 säg ingenting, spoiler inte om det. Jag lovar mig till start här. Please God, please Lord, Jeff Captain, I've been good. I've been wasting so much time in this game. Yes! What the fuck, Lucio! Eller? Vänta, bara check, vad är det? Okej, gör avhörlare nu så du kan skrika. Kolla Mercy emote. Nu är det jävla hasen, få se det då. I like to move it, move it.